det tragiska tycker jag är faktiskt för svensk näringsliv. Det låter väl konstigt. Men vi har ju kommit efter. Andra länder har kommit långt på det som är framtidens energisystem. Mycket längre än vi. I Tyskland till exempel, som har mycket sämre förutsättningar än vi. Där har man dubbelt så mycket el från vindkraft som vi har från all vår kärnkraft. Så att de här alternativa förnybara energikällorna, de har visat sig nu i praktiken finnas. Det är bara att sätta igång och bygga ut dem och fasa ut kärnkraften allt eftersom annat fyller på. Allting är som gjort nu, och särskilt i en lågkonjunktur när det finns många människor som är lediga för nytt arbete, så skulle det vara som gjort för svenskt näringsliv att bli det verkligt ledande landet och näringslivet som satte igång med framtidens energikällor, med vindkraft, med solceller, med vågkraft, med hushållning, effektivisering och så vidare. Men precis som det var nu 1980 när man satte igång med det stora kärnkraftsprogrammet, är det nu att man lappar och lagar och sätter miljarder i kärnkraft, och sen så säger man att vi ska nog bygga nya kärnkraftverk. Alltså kommer man att bromsa framtidens energisystem i Sverige. Svenskt näringsliv blir på efterkälken. Överallt i världen så bygger man ut det förnybara, medan vi blir på efterkälken. Det är det som jag tycker är mest tragiskt.